hus. Ja, okej hörni. Alla som kollar. Guys and girls and maybe föräldrar. Nu ska jag lära er hur man egentligen går in i ett hus. Man ringar. Kolla om det är någon hemma. Hallå, kan jag få komma in i ditt hus? Funkar inte. Testar man igen. Och så blir man attackerad och så går man in. Så det är så det funkar. Så ställer man sig här. Vad är det där för något? Vad är det här för något? Vad är det här för? No, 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 no. Okej, vad har vi här? Nice. Slurp. Gott. Bra. Vart är de andra? Ska det inte vara tre stycken? Okej. Tyvärr. Men du kommer dö nu. Men du är så... Wow! Chilla! Kom hit med dig! Du bara sköt på mig, bara sådär! Och så stack du! Nej, det gjorde han inte. Scar. SMG. Let's go. Nej. Vad händer? Gud, jag träffade henne. Det här gick ingen vidare. Jag är inte bra på att edita såna här väggar. Ja, men jag bara gör så här. Där är en person. Kom igen, boy. I see you. Hallå? Wow! Chill. Relax. Hej på dig. Nej! Hur mycket hade du? 46! Om jag hade träffat dig en gång till. Då hade jag varit död. Ja, GG. Tjena allesammans. Blev ett konstigt intro, men... det är så att jag kommer köra Fortnite idag. Testa lite. Lite så. Kör random matcher. Ni vet, lite smått och gott. Kommer testa också längre fram. Kör mer Minecraft. Jag har sett att ni gillar det här, så jag kommer... Fortsätta också med Lego. Fråga inte varför jag kommer spela, men ja, jag älskar alla. Om ni inte har prenumererat än, gör det. Droppa en like, vad det gällt. Just det, och sätt på ringklockan. Glöm inte ringklockan. Så blir allt det där, så blir jag underbart klar. Ni är verkligen underbara. Så tycker jag att vi hoppar in i ett game. Yes, det här kommer inte sluta bra. Jag har inte sett så många som har landat där, så det brukar väl vara lugnt, hoppas jag. Okej, jag ser inte så mycket ut, eller? En. Kanske 4 eller 5. Finns det något annat här att luta? Hallå? Finns det? Wow! Så här såg det inte förut. Okej. Du skrämde. Varför gjorde du det där för, va? Var det verkligen nödvändigt? Att du skrämde mig så där? Nej, det var det inte.
Sluta göras. Och nu har jag inget material. Ej, de slåss. Jag ser att de dog. De får inte se mig. Hej på dig. Nej. Nej, nej, nej. Nej, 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 nej. Tro inte att du ska komma och förstöra precis när det har gått så himla bra för mig. Jaha, det var redan mitt. Åh, det är så kul ut. Hundra säkert. Eller den personen. Men vart kom han ifrån då? Ja, det där var kul att hon inte visste att jag var där. Det var lite en rolig sneak up. Jag hoppas inte att jag träffar på den där snubben slash hacker, tror jag. Jag vill inte ha någonting med honom att göra. Sådär. Jag vill inte ha någonting att göra med han, så kan han snälla bara låta mig fred. Så skjut, så gör inte jag honom illa. Hej allesammans, och nu undrar ni säkert vad tusan är han pratar om. En hacker och bomber och sånt sådär. Ja, jag undrar också vad tusan han pratar om. Och hej allesammans, det är jag, Dr. Gaming, fast längre fram som jag sitter nu och redigerar. Och jag tänkte berätta att jag hittade, eller jag hörde ett vapen som en person som jag tror var en hacker. Han hade ett default skin. Och jag hade spårat så långt fram så att jag får berätta det nu. Det var default skin, men som jag tror var en hacker. Och han använde ett voltat vapen, eller vad det nu heter. Alltså det betyder att det inte finns längre, att det är borttaget av Epic Games. Det är olagligt att använda sådana vapen och ta tillbaka. Och det jag menar är att det var såna här bomber man kan sätta fast, alltså kasta, och så sitter de fast. Det var ungefär runt 64, 65. Det kom i alla fall. Jag vet inte vad de heter. Skriv kommentarerna om de finns och vad de heter, för jag vet inte riktigt vad de heter. Men jag är helt säker att jag hörde en sån bomb som man kastar och sen tickar. Det är någon speciell bomb, men den finns inte längre. Men jag vill bara säga det. Glöm inte att prenumerera, likea. Sluta inte titta, fortsätt, se tillbaka. Jag vill berätta det. Ha det skönt. Det här var absolut den svåraste, konstigaste och värsta matchen någonsin. Alltså, vad var det där? Alltså, vad var det där, va? Jag fattar ingenting. Vad var det där för något? De där finns väl inte längre? Varför behövde han just gå på mig?